Sverige bygger en strategisk industri utan att ha en strategisk kapacitet. Vi elektrifierar stålproduktionen, vi bygger batterifabriker, vi koncentrerar kritisk infrastruktur i norra Sverige. Samtidigt köper USA hem sin industri med statliga subventioner. Kina kontrollerar stora delar av batterikedjan. Och Europa saknar gemensam finanspolitisk kraft. Det här är inte en klimatfråga. Det är en maktfråga. För att förstå riskerna måste vi titta på 3 saker. Kapitalet, energin och säkerheten. Den gröna omställningen beskrivs ofta som tekniskt nödvändig. Det är fel. Den är finansiellt villkorad. Northvolt var Europas batterisymbol. Bolaget reste tiotals miljarder kronor. Backades av globala investerare, hade politikens stöd. I november 2024 ansökte bolaget om konkursskydd i USA. VNB hade redan lämnat som kund. Tillgångar började säljas. Det var inte bara en bolagskris, det var en demonstration. Kapital är selektiv, kapital är rörligt, kapital är inte sentimentalt. USAs Inflation Reduction Act är inte bara klimatpolitik. Det är industripolitik med checkhäfte. Kina har i över ett decennium byggt statligt stödja värdekedjor. EU svarar med regelverk, men EU kan inte skriva checkar i 100 miljarders klassen. USA kan, Sverige kan ännu mindre. Vi är en exportberoende ekonomi utan en statlig balansräkning som kan matcha amerikansk industripolitik. När kapitalet väger risk mot subventioner väljer det inte idealism. Det väljer avkastning. Frågan är inte om Sverige är innovativ. Frågan är om vi kan påverka var kapitalet landar när stormakterna sätter priset. Sveriges industriella konkurrenskraft har vilat på en enkel faktor, stabil el. Den gröna omställningen kräver betydligt mer. Industrins elanvändning kan fördubblas till mitten av seklet. Samtidigt, nätkapaciteten är otillräcklig. Elområden skapar prisskillnader inom landet. Tillståndsprocesser tar många år. Energipolitiken är politiskt instabil. Det här är inte ideologi. Det är systemkapacitet. Rysslands invasion av Ukraina visar att energi snabbt kan bli ett maktmedel. Sverige klarade krisen relativt väl, men det berodde inte bara på planering. Det berodde också på omständigheter. En kall vinter, ett större nätavbrott, ett cyberangrepp, det räcker för att förändra investeringskalkyler. När energin är inte självklart, då kan försvinna kapitalet. Industripolitik utan energistrategi är en obalanserad konstruktion. Norra Sverige håller på att bli en koncentration av strategisk infrastruktur. Batteriproduktion, fossilfritt stål, kritiska mineraler, vattenkraft. Det är inte längre regionalpolitik. Det är strategi. I september 2022 sprängdes Nord Stream-ledningar i Östersjön. Ett av Europas mest allvarliga fredstida angrepp mot energiinfrastruktur. Ingen har dömt. Men händelse visade något tydligt. Kritisk infrastruktur är inte immun. Under 2023 och 2024 skadades undervattenkablar i Östersjön vid upprepade tillfällen. Flera händelser utreddes som misstänkt sabotage. Underrättelseaktiviteten mot nordisk infrastruktur har ökat. När industriell infrastruktur blir strategisk blir den också en potentiell måltavla. Sverige är medlem i NATO. Det förändrar den militära ramen. Men skyddad civil infrastruktur, cyberförsvar och energisystem är separata frågor. Här finns utbyggnad.
Men här finns också glapp. I strategisk betydelse förändrar riskprofilen. Frågan är inte om hotet är akut. Frågan är om kapaciteten matchar ambitionen. Och detta är inte teoretiskt. Samma dag som vi spelar in detta har Tyskland förbundskansler varit i Kina för att fördjupa det ekonomiska samarbetet. Tyskland är kärnan i EU. Tyskland är medlem i NATO. Och ändå fördjupar man ekonomiska band med Kina. Varför? För att industriell kapacitet och marknadstillgång väger tungt. Stormakter väljer inte mellan moral och intresse. De balanserar makt. Det är den värld Sverige nu kliver in i. Sverige industrialiserar på nytt. Men vi gör det i en värld där kapital är geopolitik. Energi är maktmedel. Industri är säkerhetspolitik. Vi diskuterar omställningen som ett klimatprojekt. Stormakterna betraktar den som strategisk positionering. Sveriges industriella ambition har vuxit snabbare än vår strategiska kapacitet. I geopolitik är obalans mellan ambition och kapacitet alltid en risk. Satsningen är nödvändigt, men nödvändigt och tillräckligt förberett är inte samma sak. 3 vägar framåt. Mognad. Vi anpassar energisystem, kapitalstruktur och totalförsvar till industrins verklighet. Marginalisering. Kapitalet söker sig till USA. Sverige blir underleverantör. Exponering. Industrin byggs, men energin, finansieringen och säkerheten halkar efter. En extern chock visar obalansen. Vilket scenario som realiseras avgörs inte av tekniken. Det avgörs av kapacitet. Sveriges gröna industri är inte bara en klimatfråga. Det är en fråga om makt och kapacitet. Kapital, energi, säkerhet. Northvolt visade att teknik inte räcker. Östersjön visade att infrastruktur inte är immun. Tysklands balansgång visar att en realpolitik styr även i Europa. Frågan är inte om Sverige kan bygga fabriker. Frågan är om vi kan bära den strategiska roll vi håller på att skapa. Strategisk betydelse är inget man bara får. Det är något man måste kunna försvara. Jag heter René Jaramillo. Det här är Foul Lines. Vi går djupare än rubrikerna.